Farao Lovicenti. Du, är det okej om jag tänder en cig förresten? Alltså, är det okej om jag röker? Hallå? Ja, det är okej. Hej, jag heter Chantironi och jag är skådespelare. Mina uppsatser från högstadiet håller på att falla i glömska. Men tillsammans med lyssnare vill jag blåsa nytt liv i dem. Det här är berättelsen om Kalanka och lådbilen. Kalanka stod med hammaren i ena handen och spikar i den andra. Bredvid på gräsmattan satt Knatte, Fnatte och Chatte och höll upp ritningen. Men blir det någon lådbil eller inte, sa killarna munnen på varandra. Håll käften, sa Kalle, la två bräder mot varandra och drömde till med hammaren. Jävla fan, vad hatar det här? Nej, ni får bygga en lådbil själv. Knatte, Fnatte och Chatte får i nästa ögonblick plankor och hjul och spik över sig. Räkna till 10 nästa gång, frasse Knatte. Jag orkar inte vara någon lekanka 24 timmar om dygnet. Jag vill ha tid för mig själv. Att det ska vara så svårt att fatta. Då sticker Kajsa ut huvudet genom fönstret. Kalle, vad håller du på med? Ska vi inte gå till parken och åka lådbil? Det blir ingen jävla lådbil. Jag orkar inte. Vad synd. Men bygg en lådbil själv du då. Nej, jag lagar mat, Kalle. Ja, men jag lagar gärna mat om du bygger en lådbil. Då smäller Kajsa irriterat igen fönstret, störtar ut och börjar demonstrativt hamra och spika. Kalle lägger händerna i kors och fnyser. Chatte, som fått nog, kliver fram. Skulle inte Kalle Anka gå in och laga mat? Visst, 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 det kan jag. Vad vill ni ha? Ugnspannkaka, säger Fnatte samtidigt som han ger Kalle fingret. Kalle, som fått nog, spottar mot Kajsa och går in. Timmarna går och lådbilen står klar. Med lite röd färg så blir det den finaste lådbilen i parken. Kajsa, Knatte, Fnatte och Chatte går försiktigt in i köket. Där är det redan dukat och det luktar gott. Maten är klar, säger Kalle som precis vispat klart grädden. Och visst smakar det gott. Och Chatte är den som först bryter den ansträngda tystnaden. Ibland kan det vara bra att bryta roller. Därför är vi som tar disken, eller hur killar? Tummen upp för dig, Kalle. Du kan dra ner pianot nu. Okej. Jag vet att det blev lite så konstig stämning i klassen när jag läste upp historien. För många tyckte sig ha läst den tidigare, men det stämmer inte. Det är jag som har hittat på den själv. Okej. Jag ska kolla vad jag fick för kommentarer på den. Va? En femma? Uppgiften var att skriva utifrån könsroller. På ett skickligt sätt har du använt dig av en seriefigur. Du får en femma trots att jag tycker mig känna igen historien och att du stavat lite tokigt. Vilket tjat! Alltså, jag har hittat på det själv, men en femma. Tack som fan. Ja, det är bra, Chanti, men vi tar en tagning till. Du sluddrar i mitten. Dessutom så känner jag också igen historien. Men alltså, jag har hittat på det själv. Fan, vilket tjat det var. Ja. Jag behöver en askkopp här inne så jag kan fimpa, eller ska jag behöva köpa fimparna röven på dig? Nej, jag ska gå och hämta en askkopp.